Snart är det julafton. Och jag och Caroline, vi missade tyvärr den här Black Friday som brukar vara en månad innan jul. Men vi drog på en shoppingrunda nu i lördags istället, veckan efter Black Friday. Och jag hittade så mycket fint. Och det var verkligen så här, alltså jag är så nöjd med min shoppingrunda. Vi beställde visst på Black Friday. Va? Nej, stackars Caroline, nu trodde hon att hon förstörde hela min video. Värsta ångesten, hon bara... Nej, ja. Men vi kör igång på en gång, för jag ser att jag har nästan ingen batteri kvar. Vi börjar med Bic Book. Och där inne hittade jag en sån här klassisk svart halsduk. Och grejen är att Caroline har varit inspo för så mycket som jag handlade nu. För att jag kommer på mig själv att jag lånar så mycket av Caroline. Och grejen är att Caroline har exakt en sån här. Visst har du exakt en sån här? Jag tror faktiskt. Ja, en sån här, ni vet bara, det är liksom inte ens, alltså en sån här scarf typ. Den här klassiska svarta. Och Caroline har en sån. Jag har inte sett den förut, men sen såg jag att hon hade den, så lånade jag den en gång. Utan att Caroline visste om det för typ så här 3 veckor sedan. Och då jag bara, jag måste ha en sån här halsduk. Så då hittade jag en sån bara inne på Bic Book. Och sen så var det exakt samma sak med kostymbyxor, fast höga kostymbyxor. Caroline har ett par som är från Bic Book och jag har ju lånat dem typ varje gång jag har gått ut. Och när jag kollar på mina vloggar så sa jag till och med i en av mina vloggar att byxorna jag har på mig är Carolines höga kostymbyxor. Så då köpte jag ett par egna, exakt likadana. Och det är som sagt bara såna här utsvängda, höga i midjan, jätteflowiga och de är ju jättesköna att ha på sig. Och jag tycker om att ha så här crop tops när jag går ut. Och då är sådana här perfekta. Och sen så köpte jag också ett till par utsvängda såna här svarta tajta byxor, men de är i stretch. Det är liksom inte kostymbyxor, ingen dragkedja, utan det här är typ som så här mjukisbyxor. De här är ju perfekta att ha till vardags och bara ha till sina så här nights, alltså bara sneakers och en fluffig tröja typ. Och sen så hittade jag även den här jättesöta croptoppen. Och den är mönstrad också. Jag vet inte om ni kan se, om det syns i kameran. Men den är, ja men så här spetsmönster. Och den satt så fin på, alltså en sån här till ett par höga såna där. Det är ju verkligen, det är min så optimala outfit varje gång jag festar. För jag vill helst ha svart på mig. Och sen så var det bara typ en likadan, bara en lite så här ett linne, fast det är ju kortare än ett linne, så det är ju typ som en crop top. Men den var väldigt så här stretchig. Jättestretchigt material. Och sen så var jag inne på Salt. Men där köpte jag bara ett par nya Dr. Denims med hål i knäna. Jag köpte faktiskt ett par nya för typ bara en månad sedan. Men jag upptäckte att om de ligger i tvätten, då kommer jag känna mig naken. Så jag behöver ett par extra. Så att jag alltid har tillgång till svarta byxor med hål i knäna. Och inne från Zara. Där hittade jag så mycket fint. Alltså jag tror jag är mest nöjd med köpen som jag gjorde inne från Zara. Och då hittade jag deras basic linnen. Jag vet inte varför jag aldrig har köpt såna förut. Nej, jag har köpt det från H&M. Och då känner jag, vilka fan är H&M efter man har på sig det här? Alltså stretchigaste, tajtaste, sitter som ett himla smäck. Och vad kostar ett linne? Typ 60 spänn. Mm. Alltså... Det är bra. Både i vit och svart. Ja, alltså så nu känner jag bara, herregud, kommer aldrig mer köpa ett linne inne på H&M igen i hela mitt liv. Så jag köpte ett sånt här bara, ett i svart bara. Och sen så hittade jag en lite kortare, inte så överdrivet lång, men bara vit typ hoodie. En så här myströja. Och den här tog jag dels för att den här var faktiskt på extra pris. Med en så här mysig huva och utan de här snörerna. Och jag tog faktiskt bara den här av en anledning. Och det var för mina nya skor. Och jag ska visa er dem snart. Och inifrån Zara så köpte jag också mina de här byxorna jag har på mig nu. Och det är bara såna här, jag älskar såna här. Det är ju bara såna här tights, ni vet. Som liksom inte, det är liksom inga jeans. Utan det är som tights. Och så med de här silverdragkedjorna. Hoppas att inte skärpan flyttas över till min julblomma här. Kolla, jag pyntade vår orkidé. Jag satte i massa julkulor. Men det absolut bästa köpet, och det här jag är mest nöjd med på, alltså på hela shoppingrundan.
den här jackan. Jag vet inte, eller alltså jack, alltså det är ju en jacka. Men jag vet inte om de heter någonting, om de har något speciellt namn. Men alltså, det är en sån här lurvig som folk går runt med, en sån här fluff. Men den har muddar och den är kort. Det är kort. Och jag tycker om att ha korta jackor, för att det ser ut som att man har längre ben då. Jag tycker att det är snyggt när det ser ut som att man har längre och dessutom smalare ben. Och jag har ju väldigt långa ben faktiskt. Så att jag tycker att jag passar bäst i såna här korta som typ slutar med typ i rumpan, eller så här ovanför rumpan helst en liten bit. Den har en bred silverdragkedja här, två stycken stora mysiga fickor på framsidan, och sen bara såna här detaljer att de sätter silvergrejer på de här små snörena här. Den här är så himla varm. Jag tror den kostade 700 kronor. Och alltså, jag har ju använt den här varje dag sen jag köpte den. Och sen så var vi inne på H&M och där köpte jag den här tröjan som jag har på mig just nu. Den här jättefina babyblåa, och den är så mjuk och så har en gosig krage. Och där kan man ju liksom välja att antingen så har man kragen bara hängande så här lite loose, eller om man får lite feeling, om man ska sitta på en fin restaurang, inte vet jag, då kan man dra ner den så här. Och så kan man ha den som en off-shoulder myströja. Och jag tycker att babyblått är så himla fint. Så när jag såg den här, jag bara... Och sen så köpte jag bara ett pack vita strumpor. Om ljuset blev annorlunda nu så är för att det kom ett gigantiskt moln. Och det blev helt plötsligt kolsvart här inne. Men i alla fall. Efter det så var jag inne på Kicks. Och där så köpte jag bara en ny brun utan sol. Jag använder... Saint-Tropez Self Tan Express. Det finns ju tre olika. Tror att det är olika typ vilken hudton man har från början. Eller? Jag använder den här i alla fall. Och sen så skulle jag köpa en ny mascara. Och så grejen är att fan, jag får aldrig till det. Ni som vet, ni vet att jag älskar Isadoras den här Grand Volume silvriga, den silvriga. Och ni vet, jag har inte haft den silvriga mascaran på nästan ett år, för att jag har fått, så här, fått mascaror i så här presentgrej när jag har handlat på Sephora. Och sen provade jag ju den där Better Than Sex mascara från Too Faced. Så då är jag så här, det är såklart att jag använder slut dem innan jag köper en ny. Så gick jag in och skulle ta den silvriga. Jag ställer mig och tittar på den här. Jag bara, nej men är det där en guldiga? Men sen jag bara, nej, det är bara så här, nu får jag bara för mig att den är guldig för att jag tittar på den för länge. Det där är ju den silvra. Men så kommer jag hem och verkligen öppnar den. Jag bara, fan, den ser verkligen guldig ut. Och så tar jag ut borsten och så köpte jag fel. Den är längre på så här där uppe och kortare. Men sen så är den helt platt så här på sidorna. Och den silvriga har ju piggar, alltså såna här silikonpiggar, hela vägen runt om, som typ en toalettborste, alltså fattar ni? Och jag tror att det är därför jag gillar den, för jag snurrar alltid min mascaraborste på mina fransar typ, för att få på produkt. Så ja, Och sen så var jag inne på Jack & Jones. Då köpte jag den här hoodien. Jag bara såg den direkt på en skyltdocka. Jag bara, ursäkta, vart ligger den där? Måste ha. Det var en vanlig svart hoodie med ett vitt band på ena ärmen. Och sen så har den såna här kängurufickor där fram. Och så har den en liten svart text. Där det står, ja det står ju bara made to utility specific. Ja, det står ju bara något så här coolt. På baksidan så är det också en vit, står någonting, jag tror det står ju några siffror av något slag. Och sen så är det en stark orange liten klick med färg där. Men det jag också tycker om med den här så himla mycket, det är det här. Den har en dragkedja i sidan som jag har haft lite så här halvöppen, så att man verkligen ser att det är en dragkedja. Så den här lilla detaljen med att det blir som en slits på sidan av tröjan, så här dragkedja, alltså det gör så himla mycket. Skitsnygg. Och nu ska jag visa mina skor jag beställde ifrån Mad Lady. Nu har jag använt de här så de är lite smutsiga. Men jag köpte ett par, de här är ju hur populära som helst. De var slut på hemsidan och sen hade jag turen att jag hann beställa dem när de kom in igen i min storlek innan de tog slut.
Så jag köpte ett par svarta och alltså det här är ju de optimala skorna för mig. Och självklart så beställde jag också ett par i vitt. Och som Caroline sa också, det är snyggt att det står fila här bak på båda skorna. Det är en fin detalj, det gör väldigt mycket att det blir liksom som en klick av annan färg på baksidan. Älskar. Och nu till det sista, och det här var också någonting som jag beställde och som jag faktiskt fick hem idag. Och det är ifrån Gymshark. Så jag har liksom inte, jag har inte öppnat de här än eller någonting. Så vi öppnar det här nu. Det här tror jag är en tröja, en gymtopp med långa ärmar. Yes. Oj, vad liten. Varför ser den jätteliten ut, Caroline? Nåväl, jag får på mig den ändå. Titta en liten bebis. Nåväl, den här köpt. Den var fin. Nej men gud. Ja, vi får se om jag får på mig den där. Men jag beställer en sån här i alla fall. De är ju jättestretchiga, så jag vet att jag kommer få på mig den. Men sen så hoppas jag att jag kan röra mig i den också. Jag köpte, ja, de här tightsen. Och det var därför jag köpte den där lila kropptoppen. För det kommer ju passa. Så jag köpte ett par såna här i grått. Och med väldigt, väldigt mörk lila där. Så det här kommer ju passa ihop. Och så, sen så beställde jag även den matchande toppen till de byxorna som också... Nej, den här såg lite större ut. Gjorde den inte? Jo. Lite bredare. Så nu är jag så exalterad. Nu ska jag är så taggad på att åka till gymmet imorgon. Men hörni, det var den lilla shoppingrundan. Nu vet jag inte, när jag tänker på det i efterhand så jag vet inte. Det kanske blev en jättestressig video, men ett, batterigrejen blinkade, mitt batteri håller på att ta slut. Två, jag ska gå till jobbet om 20 minuter. Så att jag bara kom på nu i så här sista att gud, jag måste verkligen spela in den här videon. Och alltså den här tröjan var så varm, jag svettas verkligen. Men hörni, tack så mycket för att ni tittade. Och jag har tänkt på en ny grej som jag ska spela in. Eller som jag tänkte att jag skulle spela in. Jag vet inte om ni vet vem Carissa Pukas är. Jag tror att hon är från Kanada. Och jag har följt henne på YouTube i typ 6-7 år. Alltså verkligen så himla länge. Och hon hade, jag vet inte om hon har det längre. Men hon hade en grej på sin kanal som hette Pillow Talk. Och det var alltså när hon bara inte gjorde någonting. Alltså hon hade inte något speciellt på sig eller... Hon var inte fixad eller någonting, utan det var verkligen så här att hon satt med kameran i soffan med typ en kopp te eller varm choklad eller kaffe och bara pratade om saker som kan vara intressant att prata om, typ känslor eller händelser eller ja, alltså pillow talk, sånt som man kan komma på att prata om när man ligger i sängen och ska sova på kvällen. Och jag vet inte om det finns någon som har det här i Sverige. Jag har inte kollat. Men det bara slog mig när jag började filma där inne i mitt sovrum. Att jag bara, fan vad mysigt det skulle vara. Jag skulle verkligen vilja spela in så här pillow talks. Som Carissa gör. Tycker du det låter som en bra idé, Caroline? Ja, det tycker jag. Eller hur? Ännu bättre idé att jag får vara med i en video. Ja, för då kan Caroline också vara med. Så kan vi då prata. Då kan vi göra det där pillow talk med varandra. Ja. Vi kan prata om sex. Okej, men det går inte för vi är oskulder. Så verkligen sån pillow talk, det man pratar om i sängen innan man ska sova. Jag tycker det låter bra och då behöver jag inte ha videotorka heller. Okej, bra det, men hörni, tack så mycket för att ni tittade och vi ses i min nästa video. Bye.